Maria Wern och Arvidsson möter Jonathan Saun, läkare vid gården. Maria, vad är det som har hänt? Jonathan, vi vet inte. En kvinna togs in på lasarettet med svåra influensasymptom. Hon bodde på gården på andra sidan. Hon dog innan de hann göra någonting. Grannen var aktiv inom lerduvesport. Han låg här inne tillsammans med fåglarna. Arvidsson. Vänta nu. Pratar vi fågelinfluensa här eller? Jonathan. Ja. Det finns en möjlighet. Att vi har två fall av vad som kan vara en möjlig epidemisk smitta. Maria. Det var många om i samma mening. Jonathan. Ja. Det är många om nu. Det är därför vi måste hitta taxin som kom med henne och de avlidna. För att säkerställa så att smittan inte förs vidare den vägen, Maria. Ska man vara rädd? Här var en av de första scenerna i första Maria Wern. Främmande fågel. Som kom 2008 och blev första Maria Wern som Eva Röse gjorde. Efter denna tv-serie kom flertalet filmer där hon spelade Maria Wern. Idag fyller Eva Röse 50 år. Stort grattis Eva på födelsedagen. Minns när jag träffade dig på Crime-festivalen på Gotland. Här har jag bild på mig och Eva tillsammans. Jag träffade även författaren till Maria Wern, Anna Jansson, under resan dit, vill jag minnas. Här har jag bild på henne. Riktigt, riktigt roligt. Stort grattis, Eva, på födelsedagen. Eva Röse, 50 år, Svenska Film, TV-historien.